Det är en polisfilm med mycket action, tycker jag. Och med väldigt intressanta karaktärer. Och otroligt duktiga, måste säga, otroligt duktiga och underbara skådespelare som jag inte kände till innan jag kom. I och med att jag har bott utomlands så pass länge så var jag väldigt imponerad av deras spel och deras nivå alltså på acting. Den här filmen är ju egentligen så här, man ska nog se den här filmen som en introduktion till de kommande tv-filmerna, de kommande 12 filmerna. Och här ser man ju på något sätt att det är som liksom schackbrädet radas upp. De här pjäserna kommer vi laborera med. Alltså det är en ny rollista, så Lena Endre introduceras som en ganska viktig person i de 13 filmerna. Det kommer man nog förstå som publik. Ja, som du har förstått så är vi spaningsledare. Mm. På vad? Transformatorstationen och mordet på Erik Wester. Och bilbomberna i morse. Jo, det vet jag. Men vem är på vad? Vi arbetar med dem parallellt. Mm. Vet vi att händelserna är relaterade? Ja, ni verkar utgå från det. Nej. Tills vi säkra så vill jag ha 2 separata utredningar. Det blir effektivare, vi får fler infallsvinklar. Så, vem tar vad? De är ju de otroligt duktiga. Det finns ju en scen mellan de två som jag tycker är helt underbar. Och när man har 2 sådana duktiga skådespelare så måste man nästan som regissör vet man bara man sitter tillbaka och bara erkänna att det finns inte så mycket man kan göra här utan att bara lyssna på dem och se till att och bara njuta av det hela egentligen. Men vi kan ju inte ringa dig varje gång vi tar ett steg framåt i utredningen. Nej, men du behöver inte ringa. Stick in huvudet bara. Jag har fått rummet bredvid. Vi är grannar. Mm. Ja. Då väntar jag på obduktionsrapporten då. Mm. Mm. Tack. Hej. Alltså jag kan ju få vara lite stolt över mitt eget arbete och säga så här. Wallander är en väldigt svår figur. Det är en väldigt svår figur alltså. Att få grepp om och jag har fått den responsen redan så där han har tagit ett kliv och så där. Och det tror jag att han har gjort därför att jag ville göra honom lite mer som mig själv. Och hon ska vara här i din grupp. Och jag tror att det är väldigt viktigt som regissör att när allting är bra och när skådespelaren är bra och när man har en bra scen är att inte lägga sig i för mycket utan låta det vara och inte försöka göra någonting annat av det utan bara sitta och erkänna att här är det bara rätt av sig själv på något sätt. Och sådana scener blev otroligt bra. Alltså det var väldigt fantastiskt och jag ska förklara hur det är. Alltså det normala är ju när du träffar en, när du ska jobba med regissör. När du jobbar med regissör som i alltså, tidiga filmer. Du vet ett halvår innan att du ska göra filmen. Du vet oftast 1 år innan för det är långa förberedelsetider. Och regissören du träffas och ni liksom, ja, man pratar och man gör det och man pratar. Man träffas under ett halvår då och då och då. Och kommer till vissa överenskommelser och sånt där va. I fallet Charlotta Brännström så var det så att hon är ju fransyska egentligen och bor i Paris fast med svenskt ursprung. Och hon hade aldrig tid att träffa mig. Och jag tyckte det var så egendomligt att hon hade aldrig tid att träffa mig som var huvudroll. Och vi kom närmare och närmare filmen. Och så började hon ringa mig. Och då tänkte jag så här, nej jag har inte tid att träffa dig heller. Jag svarade hem i hämnden. Alltså, vi talar hämnden va. Så jag svarade lite grann med samma mynt. Nej, men för mig är det inte heller liksom. Nej, nej, nej. Och så vi kom närmare inspelningsstart. Och så kom vi till, alltså det gick så långt. Så att vi träffades söndag kväll innan vi skulle börja filma på måndagen. Och hon var jättekul med det.
Och då sa hon så här, nej, men jag kan komma upp till dig i Ystad, jag bor i en lägenhet där. Så sa jag så här, vi kan ta ett glas vin på balkongen så kan vi prata. Jag tänkte, okej, alltså. Ja, det här har inte jag varit med om tidigare. Och vi träffades söndagkväll, vi satt en eller två timmar och pratade. Ganska artigt. Och så skulle jag filma dagen efter. Och det var underbart att göra det. För vi hade inga förväntningar på varandra. Och fick sån jävla bra kontakt. För det finns också en fara med det där. Att man håller på att träffa så länge och man har så mycket överenskommelser. Så man sen till slut blir besvikna på varandra. Ja, men vi hade ju den överenskommelsen och det här hade vi lovat varandra. Och så blev det så här och så blev det. Alltså i Charlotta Smith fall så vi hade inte lovat varandra någonting. Så det blev ju på något sätt på det sättet en sån där one night stand. Kan du säga. Jag förstår att det fanns inga löften, det fanns inga förhoppningar, det finns ingenting som tack, klart, slut. Var det skönt för dig? Ja. Var det skönt för dig? Ja, tack. Och det här har vi filmen.